välkommen till Tjurmoda. Idag pratar vi Haigos. Vilka produkter behöver vi för att få det där slutresultatet som vi är ute efter? Och idag är önskemålet kontroll. Låt säga att du har en kund som ska ut på en fest och önskar en backslick frisyr. Vad kommer du att använda för produkter då? Jag skulle börja med att applicera Suki Shape i handdukstorkat hår. Det här är vår värmeaktiverande föningsprimer som hjälper till att få lite grepp i håret så du kan börja kontrollera det åt vilken riktning du vill. Därefter så skulle jag blanda vår Uno Hold. Och det här är vår fixeringskräm med mycket grepp. Den innehåller bivax och lite värmeskydd. Så den här skulle jag ha ganska rikligt av. Och om håret skulle vara väldigt grovt och väldigt torrt och det skulle bli lite för frissigt, då skulle jag blanda lite av vår Protective Oil bara för att smörja det lite grann. Så mixa gärna de här, blanda ihop och ha i rikligt i hela håret. Sen när du är klar med backslicken och fönat det bakåt, så skulle jag avsluta med vår Kuma Hold Spray för att få ner alla små hår och få den där sista finishen på plats. Så stort lycka till med din styling!